sina underbara sexor. Anton, Arvid, Benjamin, My, Mattia och Julia. Det är sex toppen elever. Ni är så duktiga, så positiva, kreativa, ansvarstagande och enormt gulliga och trevliga. Det är toppbetyg. Jag kommer att sakna er så mycket och jag önskar bara att det går bra för er i livet.